Vet du hur många... Vet du hur många... Jag kommer inte att göra en flumfilm, så kan du lägga upp eller du filmar nu? Ja, jag filmar hela tiden. Kolla, det är skitbra och sånt. Åh! Hey, åh, oh, gud! Åh, oh, Dino, du gjorde det. Sälven! Ja, det är det. Jävla äckligt! Vad är det? Ah, mer mark! Vi får lite gött med det. Åh, gud! Nu går jag in här. Stäng jag. Bitch, Dino, ge mig den där.